Karlsson. Varför är du inte här? Jag tyckte det var lite jobbigt att åka till Zürich för andra gången på under en vecka, så jag stannade hemma. Vi körde S-klass tidigare och nu ska vi köra den elektriska versionen EQS 020 alltså. Extremt lågt luftmotstånd. Ska vi se. Nej, jobba med det. Där kom den. Bakdörren kan man då fylla på spolarvätskan. Hundarna får plats här. Do dogs fit in here, you think? 2 dogs? Det är inga mugghållare. Den är med i matchen vad gäller laddning. Fast den bara har 400 volt. Kan du tänka dig? Den är tyst och du hör ju ingen motor här naturligtvis. Nej, ja, man hör det ju. Hur stor är skillnaden då på körningen? Kolla framåt. Vackert eller? Du skulle ju naturligtvis välja den här. Ja, det är klart. Frågan är om kanske jag också skulle göra det eftersom jag inte var så impad av den nya S-klassen. Ulrik, bra jobbat. Detsamma. Jobbat att du tog den här förlaget och åkte ner. Välkomna till Förnuft och känsla med... Peter Karlsson. Ja, Alrik Söderlind. Vad gör du egentligen? Varför är du inte här? Jag sitter i mitt champagnerum och ja, jag tyckte det var lite jobbigt att åka till Zürich för andra gången på under en vecka, så jag stannade hemma. Men det här går ju också bra. Eller bangare. Vi ska... Oj, vad blir det för någonting? Vad blir det? Vad sa du? Vad blir det för någonting? Vad dricker du? Det är lite rosa champagne bara. Så här... Jag tänkte nu ska jag inte köra, så nu kan jag ju sitta här och mysa lite. Ja, rattsudd blir det här. Vi ska köra, Alrik. Jag ska köra... Alltså, vi körde ju Merca S-klass tidigare. Vi? Du och jag. Alrik, inte du. Nej, vi körde S-klass tidigare och nu ska vi köra den elektriska versionen EQS. Härligt. Ja, det är fantastiskt. Alltså, Hoppas den är lite roligare än den andra då. Ja, vi Jag är hoppas... inte helt nöjda med den. Nej, men jag tror att den här kan vara fantastisk. Vill du veta någonting om den? Om jag vill veta någonting om bilen? Ja, Ja, det är klart jag vill. det vill du veta. Alltså, den har ju 107 kWh batteri. Den ska gå mellan 67 till 87 mil på en laddning. Åh jävlar. Det är mycket. 4,3 till 100. Den laddar 200 kWh. Alltså den har bra laddning, väldigt bra räckvidd. Det är en stor bil helt enkelt. De har tagit i nu. Eller vanlig? Det finns bara en kaross än så länge. Den är dryga 5 meter lång. Och vet du vad det är? Det är en halvkombi. Ja, jag vet inte, jag är jätteöverens med designen riktigt. Nej, nu tittar vi på, Få ett varv runt och nu tittar vi på designen. Alltså, den har världens lägsta CV-värde av produktionsbilar 0,20. Här kan du se den fräsiga stjärnan och här ska de lysa, de här fina små stjärnorna. Den är väldigt slik, alltså den är väldigt aerodynamisk. Vet du hur det är med huven? Ser det konstigt ut? Vad det påminner mig om så här första anblicken? Nej. En sån här Folka-kupé, vad heter den? Arton? Ja, Ja. varför gör den det? Håller du med? Ja, men den är designad utifrån aerodynamik. Ja. Men kolla på den här motorhuven, ser du något konstigt med den? Vad det gäller, Nej. men ser du här, om du ska öppna den här, hur skulle det gå tror vi? Du ser den här, En framåtöppnare? ja, den går inte att öppna överhuvudtaget. Nej. Nej. Och här, ska vi se, vet du vad man gör där? Nej. Där fyller man på spolarvätska. Fan vad ointressant. Ja, sen så det finns jättemånga olika typer av dörröppningsfinesser. Så egentligen när man går till bilen ska den öppna sig själv. Men den här verkar inte gilla mig helt och hållet. Vi går bakåt. Infällbara handtag förstås. Ska vi titta på, ska vi se här. Hoppas de funkar då istället som de inte gjorde på den här förra. Nej, de funkar inte alls. Kolla här. Nej. Nej, men där såg man en S-klass med halvkombacklucka. 610 liter, dryga 1700 liter om man Men det där är ju fäller. mindre utrymme än i vanliga S-klassen känns det som. Jag vet faktiskt inte. Nej, Får hundarna plats där? hundarna får plats här. Do dogs fit in here, you think? 2 dogs? Would you say? 2 small ones. Medium dogs, so yes. 2 medium dogs, okay. But you have to take away these... Den här... Beagles. Det är ganska sladdrig Ja, det gillar vi inte. gardin. Stänger vi. Ja, men då så. Ska vi... Jag vill till baksätet. Ja! Ska vi se. Oj. Så där, det gick den där upp.
Nu gick den upp här. Oj, ska vi se. Nej, där går den upp. Så, baksäte, självklart. Nu kliver vi in. När jag har haft S-klass förut, Ja. då har jag haft de långa versionerna och då har faktiskt hundarna kunnat suttit på golvet där. Ja, men de sitter bättre här på golvet. Ja. Vill du se? Där ser du. Så här ser du en fot. Det finns plats här. Är den lika lyxig och härlig som den vanliga? Den känns inte lika hyperdyper-lyxig som den vanliga, men nackstöden är supersköna. Det är bra benutrymme som du ser. Är det gott? Du har alltså ett champagnerum. Ja. Vad har man där förutom champagne? Ingenting. Nej, då så. Ser du här? Det är klart man måste ha ett sånt. Det finns alltså såna här lampor ungefär som den vanliga S-klassen. Man kan ha tror jag, över 100 olika lampsättningar. Så att när man sätter sig i den här bilen och det blir mörkt så är det ju rena tivolit. Ja, men man sitter bra, fint baksäte, men det är inte hyperlyxigt. Det är bra för 2 personer. Är det mindre lyx än den vanliga S-klassen? Ja, den långa som vi körde kändes mera påkostad, absolut. Är det sant? Ja, alltså den här är ju... Jag tror inte den är gjord för att vara... Ja, då ska vi se, mittensstödet här kommer ut också. Här ska det finnas en liten tablet som man ska kunna ställa in grejer. Men det finns ju 1000 olika utrustningspaket till de här bilarna. Så det kan nog bli ganska dyrt om man laddar på ordentligt. Men den här verkar lite påvert utrustad. Men ett skönt mittensstöd. Hittar jag inga... Vad heter det? Mugghållare, är det så? Är det inga mugghållare? Jag vet inte. Jo, där. Här kommer den fram, hoppas jag. Men du, är det meningen att man ska fälla ner den där med hela ryggstödsgruppen och hela skiten? Ja, så är det. Är det konstigt? Nackstödet ligger emot dynan här. Och här är det två... Lämnar den ett hål bak till bakluckan nu? Nej, det är inte hål. Nej, okej. Men det går alltså... Det där var konstigt. Det vet går... jag inte om jag gillar. Nej, det går att fälla fram hela ryggstödet om man vill ha långa grejer. Som en halvkombi. Så, oj. Okej. Det var lite konstigt här. Jag tar en liten slurka så länge jag dricker. Ja, du, jag sätter mig i framsätet så kollar vi med så kör vi iväg. Bra. Topp. Nej, men jag bara berättar att jag tog en liten... Är det gott? Ja, det är så gott så. Ja, bra. Jag gillar den här funktionen att man kan öppna dörrarna med displayen här. Men de är lite grann så man får jobba med det. Där kom den. Bakdörren. Det står en kille på höger sida så går det inte att öppna. Och det gick faktiskt nu. Se här, den öppnar bara lite grann. Och sen så kan man stänga alltihopa också. Close all. Det här är lyxbil. Nu ska vi se, vi får hålla in den hela vägen. Det är så här taptiska knappar så att man känner lite grann att man tryckt. Och det är helt okej. Det är bra, tycker jag. Öppnar den sig automatiskt också om man bara tar i handtaget där. Vi tar och tittar in lite grann på designen också en gång till på bilen. Stänger den sig? Ja, det gör den faktiskt. Alltså den har ju den här cab forward designen. Väldigt lång, alltså vindrutan långt fram. Jag undrar egentligen var motorn ligger om de ligger tvärs över här. Men den här går ju alltså inte att öppna och jag vet inte riktigt varför finns det inte en frunk här under, det undrar jag. Designen är ju den är förnuftig, designen. Den är mer än flashig. Samtidigt som den här fronten är lite ball. Man kan få olika layout på det här. Det finns olika designteman, AMG och någon annan Electric Emotions eller vad det heter för någonting. 0,20 alltså. Extremt lågt luftmotstånd. Och det är smart. Snygga strålkastare. Det känns ändå som att det är ganska lätta material överallt. Om den sen är snygg, det är en helt annan fråga. Vi går runt ska vi se här. 19 eller 20 tums fälgar. Stora, snygga tycker jag. Som sagt, här kan man då fylla på spolarvätskan. Mer ska man inte göra på en sån här modern bil än att fylla på spolarvätska. Man inte göra, och det finns ingen service som måste göras. Man behöver inte byta kylväska eller batterierna. Det är vatten. Det är också både vatten som kyler och som värmer batterierna innan man laddar eller vad man nu ska göra för någonting. Och även i samma system som håller på och kyler av motorn eller värmer upp motorn så att bilen ska komma i perfekt temperatur.
Och det är viktigt med elbilar att de ska vara runt 22 grader ska batteriet hålla. Då ger de sig mest effekt. Men om man kör fort så kommer det vara förmodligen motorerna som blir varma först. Bensinlocket, eller på att säga. Här kan man naturligtvis fylla på med el. Hemmaladdning 11 eller 22 kWh om man betalar extra. Och när man kommer på snabbladdning så är det ju upp till över 200 kilowatt laddning. Så den är snabb men inte supersnabb. Men jag skulle säga att det räcker till rätt långt. Väldigt sluttande bakdel. Det är en halvkombi som en S-klass. Och det känns konstigt. Jag vet inte, men det är ju den här designen. Alltså bygger man elbilar som ska vara med lågt luftmotstånd så blir de så här. Det blir droppformade bilar med långa överhäng. Alltså vi kommer få många bilar som ser likadana ut och det är lite tråkigt. Kan man på sitt sätt tycka då. När man inte kan göra design utifrån vad varumärket ska stå för. Den här, jag har sett en gång förr, men vi ser en gång till. Alltså det här känns ju inte superlyxbil utan mera smart familjebil. Så att den här bilen är faktiskt mer smart än superduper lyxig. Den har mycket vridmoment. Över 800 Nm, 543 hästar. Så den kommer ju vara snabb men den kommer inte vara blixtrande snabb. Den har 0-100 på 4,3 sekunder. Vi ska ringa upp Peder när vi kommer fram till passet. Ska han få åka med och se hur det åka fort med den här EQSen. Okej Peder, nu ska vi åka ner till sjön. Kör nu. Håll i dig. Först ska vi åka in genom parkeringshuset här. Jag vill bara visa dig. Ser du hur... Är det en kompass? Är det en kompass jag har? Precis. Ja, du har kompassen och sen så har jag den här stora... Hela det här kallas hyperscreen där de har här. Det är över 1,4 meter lång, stor inglasad. Det är 3 stycken skärmar. 2 stycken OLED-skärmar här till höger och sen så en vanlig skärm framför mig. Och det ska vara världens största typ, i alla fall i produktionssammanhang. Och det är 190 tror jag färger man kan ställa in den här interiören i. Så det är jäkligt läckert. Och så... Hur är interiören jämfört med den vanliga S-klassen? Ja, men den är ju, det är samma andas barn. Den är, fast den här känns ju mera high-tech med den här enorma skärmen. Den är faktiskt delad i 3 tror jag, glasbitarna. Nej, det är en stor glasbit ja, med 3 stycken skärmar. Och sen så när man, om det kommer en krock här så ska den inte liksom bryta sönder sig i de här ventilationsutblåsen ska liksom lossna här. Är det faktiskt en liten skarv där ute längst ut. Ventilationsutblåsen är jävligt snygga. De är jättesnygga, men de känns lite plastiga. Alltså de är inte så här. Det är en bit kvar till Bentleys detaljkvalitet. Eller det här tunga metallen och alltså läderarbetet är jättefint. Plasterna är helt okej. Men det är inte det här super dyra allting. Ska vi se. Stort fack mellan stolarna här. Ett stort fack under här mittkonsolen. Och jag får hålla mig till, ska vi se här då. Knut Willer Water får jag. Om man inte kan använda till exempel massage, då sparar man 4 kilometer. Kan man inte använda full klimat, då sparar man också, ska vi se här. Är det nackmassage på passagerarsidan? Nej, då hade du hoppat runt, eller då hade du wobblat. Jag tänkte jag skulle få känna hur det kändes. Ja, nej, det finns ju jättefin massage på stolen förstås. Massa olika, det finns så här varma stenvarianter och så här, man varm och så här fint. Det här är alltså Mersas första lyxbilsplattform. Så att det är alltså, de kommer byggas flera stycken stora SUVar och saker på den här elplattformen. Först 2025 kommer de få en dedikerad plattform för mindre bilar. Och är tvungna att liksom ta i hårt här nu och göra någonting som inte... Alltså för att tackla Tesla. För den här har ju 543 hästar tror jag. Och du får ju, Tesla får ju över 1000 hästar. Så att det är inte kraften i sig som kommer göra att man vill ha den här bilen. Utan jag tror att det är... Det är ju inte... Alltså, du kan inte jämföra den här mot en Tesla. Vad finns det för något att jämföra mot en Tesla? Seriöst.
Ja, men du får en snabb, stor och rymlig elbil. Det får du. Som går långt. Skit i det. Tänk på bilen i sig istället. De är väl inte ens på samma karta? Eller? Nej, men de närmar sig varandra, tycker jag. Ska säga, i stolinställningen är det samma som i den S-klassen. De är okänsliga, de här reglagen. Man får inte det här... Att du jämför en Tesla och en S-klass. Det måste man göra. Om du vill ha en stor, lyxig elbil så finns det inte så mycket att välja på. Är det som Tesla S då, eller? Ja, just det. Ja, men det är klart att det här är lyxigare. Det är klart att det är så. Ja. Absolut. Kanske börja på 1,3, jag vet inte. De vägrar säga vad den ska kosta. Och det här är den stora motorn som vi kör. Så att den här kan nog bli ganska dyr. Och sen så finns det jättemycket paket. Stylingpaket och jättemycket utrustning att köpa till. Och man kan köpa till AMG-look. Men vet du, det kommer också en AMG-version. Längre fram. Ja, den där. Ja. Med 760 hästar. Det kanske ska bli min första elbil. Ja, det tror jag blir bra. De laddar 30 minuter tror jag från 10 till 80%. På en halvtimme får man 15 minuter får man 30 mil, så var det. Så att, alltså den är med i matchen vad gäller laddning. Fast den bara har 400 volt, kan du tänka dig? Porschen har ju 800 volt och det gör ju att det blir mindre värme i komponenterna, men den här, de säger att alla komponenter är inte gjorda för 800 volt än, och man slipper transformera energin då, alltså volten, spänningen upp och ner. På något annat än den där kompassen, kan du flippa fram något annat? Vet inte. Kan man göra det? Hur ska vi göra det då? En gång till. Måste jag sitta och titta på en kompass? Kan jag inte få välja det? Jo, du borde få välja på vad du ska se på. Vi ska fixa faktiskt längre fram. Men den här smyger fram. Stolarna då? Stolarna är fina, jättesköna nackstöd. Som är så här fluffiga. Så man verkligen, man liksom drunknar nästan, huvudet drunknar. Du känner väl du sitter ju fast på det. Ja, jag tycker det. Ja, men stolarna är jättetrevliga. Men som sagt, de här inställningen av stolarna är samma som S-klass. Lite svåra att få känslan för. Dumma, ja, de gillade inte jag alls. Nej, de ser snygga ut, men de var lite svåra att förstå sig på. Känns det som du inte hör motorn i S-klassen? Ja. Den är ju tyst, och du hör ju ingen motor här naturligtvis. Nej, ja, man hörde ju... Hur stor är skillnaden då på körningen? Alltså körningen i... Så, Kör. Oh. Den här vanliga S-klass, det är den vi måste jämföra. Ja, men alltså, reaktionstiden om du gasar på är ju minimal i den här. Så du har ju mycket, mycket bättre snabba reaktioner och mycket bättre acceleration direkt in i stan. Helt överlägset. Och sen så jag upplever ju hela, alltså drivlinan är ju mycket trevligare, mycket, mycket tystare naturligtvis då. Och smidigare. Så att körmässigt tycker jag att det är överlägset det här. Så den har inte kommit ut. Den väger nästan 2,6 ton. Det beror på vilken utrustning man har. Så det är ju en rejäl klump. Jag tror att batterierna väger drygt 600 kilo. De sitter naturligtvis under oss här som de alltid gör på en sån här elbil som en skateboard. Hur mycket väger vanliga då? Ja, en dryga 200 va? Så man slipper ju hålla på med 2 ton. Nej, vanliga S-klassen. Ja, vi får kolla det, men vad kan vi tro? 200 sånt. 2 ton dryga. 2 ton. Så det kan väl vara kanske 400 kilo mer på den här då. Och den kan, om man sitter i stan och så har man rutorna nere och så säger bilen men nu är det smutsigt ute i stan. Då säger den till och hissar upp rutorna och renar luften. Så den tar hand om en väldigt bra. Oj. Så kan man också ställa in den innan man liksom kommer till bilen att nu rena luften, för jag ska snart åka iväg, så nu vill jag ha ren luft i bilen. Det är lite töntigt också, är det inte det? Töntigt, ja. Ren luft är väl ganska nice. Ja, det är väl nice, men det blir så här lite skitnödigt. Ja, Alltså, förstår du? ja, jag förstår. Det är lite gärna som... Det behövs i Shanghai i och för sig.
Ja, Driving downstairs. We're having some preconditions before we can activate it. Drive below 60 kph, and we need a car in front of us. And both are given. That's why it's showing me the A, and also here it lighted up here in the steering wheel. Those it's out. It will pop up again. The two lights over here. so these two buttons, what are Yes. they doing? Well, that's actually how we are gonna activate the system. Okay. And it's now ready. So Yeah. I'll press the button, Yeah. and it's now blinking here. So we're in fade in. The car, I'm still responsible. Yeah. As soon as it turns permanent, then we're in Drive Pilot, and I can take my hands from the So steering now wheel. it's in driving itself. Yes, it's driving itself. You see a small change also here in the display. There's this lane here in the middle showing that we're actually making room for any emergency vehicles to pass through the car. Yeah. Now all these cars are going to do. Oh yeah, we arranged Different things. a very nice setup for you today. Okay. So it's a traffic jam. We'll have a lot of cars bumping into our lane and some other surprises for you as well. Yeah. If you would like to overtake, Yeah, there are several ways to do that. I can just either just press the button, so it will go out, or I would use the gas pedal to accelerate, or I can brake and we will go out as well. I'm just gonna leave it on. I'll show you how to take over later on. Yes. You may notice that we're making this emergency lane, but there's quite some room to the right side. We actually thought about it because you were sitting there, and if we drove closer, you wouldn't be able to get out of the car. Yeah. Okay. But there's a lot of room to the car in front of us, so if actually a car came from the back, we would still be able to make room and move to the side or to a stop. Okay. Will this be legal in Germany now? Yes, Yes. as soon as we pass all the tests to get it approved on the So, road. yeah. Great. Now we have a car here. We have prepared a little maneuver for you. Yes. Now the steering is doing Yes. something here. There's one car broke down on that side and another one on the other side. Yes. We recognize it and we pass both cars. Oops. Very good. So we're able to maneuver within our lane Uh-huh. to go by obstacles. Yes. And now this car goes. It's okay, you just leave and then we accelerate to close the gap to Yes. the car in front of us. And could this work also with the navigation system if I in the city and I want to navigate to? No, it's just on the highway. It's only on the highway. Okay. So only highway self-driving. Yes. So And only on the roads that we have a very high level detailed map for. Okay. So not on all roads. But if it's snowing? No, it's not going to work. And if No. it's raining, not as well. Okay. And not if it's at night. Mm-hmm. So we have a lot of sensors in the car, and we also need redundancy to take over this responsibility. So multiple sensors detect, okay, there is an object in front of us and we need to slow down. You can see we're leaving a bit of more room. Yeah. Because maybe that car over there wants to swerve in. So We'll see. we'll see. So what kind of sensors do you have for this? Is it radar or is it LiDAR or all of them? cameras and? As well. So there's two cameras over here. We have we can show you outside better. We have a LiDAR sensor and multi-mode radar sensors on all corners. We have a camera in the back which is actually filming rear. We have we also use the park sensors which are in the car. So everything which is on board. You can see the car in front of us. You see on the back there's a small, how do you call it, bend or something. That's where yes, on the roof. Yes, on the roof. There's a special GPS sensor for high precision maps, so we can actually locate a lot better than the regular GPS. Now this coming car in. is coming in and we are braking. Works well. Yeah. And if you compare this to driving with Distronic, you will see it's way smoother, and so you can actually comfortably
check your meals beside or do something else. These two cars are coming in and decelerating again. It's all very smooth. It is. So it's like Chinese traffic style. You can see all the cars here coming in the lanes. You see the cars. So depending on the relative speed, we will just either stay in the same position if they're faster or and up to 60. Up to 60 miles. Is it because of the processing time, or is it just for really sure you, or if 80 would 80 do as well? It's the first step. The first step, yeah. Full time I'm in a single family. Okay. So some part. You want to play? I'm not sure how to. And, you don't remember Tetris? I never played it, but I kind of understand what it goes for. Then I choose another of them? No, it's gonna drop by and then you have to rotate it and position it somewhere. Okay. Well, that position is quite good. Yes, it is. I can take that one down there. You just see which one is coming up next. Okay, yeah. And you want to speed it up, you can just move it down. Okay. Take that there. Oh, now we have this one. And that one's coming. Okay. Now you do Hope it. so. Now you pick a place for the this one? Yeah. No. Okay. Oh yeah, that's not a good. Oh God! We built it in. Actually, so we recognized it, and now the driver has to take over again. Yes. Middle of the game. We need to take it there. So now you saw the driver takeover request. Yes, and I missed the Tetris as well. Yeah. Sorry. It continued. Let's see. Oh, sorry, it's telling me to take over again. Okay. We did that because there was an emergency vehicle coming from. Super. So now you got a message there, take over, and now it's back. Now it's back. Soon. Again. Yes. Take over again. And it's also seeing the pedestrians. See that? Yes. So we have to do it yourself. Yeah, I have to react within 10 seconds. Sorry. Du, vet du vad vi är? Vi är på vägarna där man spelade in Goldfinger 1963 med den här karismatiska, fantastiska Aston Martinen, DB5. Martin DBS. DBS, ja. Ja, så där är vi. Ser du vad vackert det är? Ja, det är fantastiskt. Kör inte ut för det där stupet, du. Nej, det är fan, det är ganska läskigt. Ja, och så regnar det så det är ganska blött. Bilen är rätt tung. Alltså sportläget blir inte någon sportbil av den. Den är snabb, rapp reaktion, men det är ingen sportig fjädring, det är ingen sportig styrning. Den är liksom liten skillnad mellan sport och komfort. Den är mer Jag känner ju knappt kurvorna. Gör du inte det? Nu då? Nu svänger jag lite grann här. Nu kommer en hårnål. Känner på den? Oj, och så lite drift ut där. Aj. Och jävlar, det är så vackert. Här kan man köra ihjäl sig. Här kan man köra ihjäl sig. Jag har bara sportläget ilagt. Men går det att stänga av antispinnet? Det har jag faktiskt inte sett, och Sebbe är inte med. Settings. Det är Sebbes fix det där. Det verkar inte så. Sportläget är på. Jag tror inte man ska slänga av det här antispinsystemet på den här vägen. Och herrejävlar, är det värsta stupet utan något staket på? Det är en liten jävla, någonting. Men pinne. Helvete. Ja, nej, man vill inte köra ut där, men det... Så, ja men det... Ska jag köra lite frågor då? Ja, frågor. Prestanda? Inte som man tycker att det är wow, utan bra prestanda, men i dagsläget så är man lite blasé, eller man blir rätt blasé, så att det är men en 3. Lyxkänsla. Ja, alltså hela displayen här,
hyperscreen, den ger lyxkänsla och designen, interiört är ju lyxkänsla. Så att, men sen i materialvalen, om du hade en välbyggd Audi skulle den kännas bättre byggd än den här. Så jag sätter 4,5. Kvalitet? Ja, kvalitetskänslan, den är ju, för att vara en S-klass, den är inte alls dålig, men det är inte som man tycker att det är inte därför man köper den här bilen. Om du satte i, men en Bentley kostar ju dubbelt så mycket, skulle jag tro. Så att det är klart att den har mer lyxkänsla. Ja, men den är helt okej, men den är inte outstanding. Och räckvidd måste ju säga pengar. Ja, den är ju det bästa som finns nu. De har ett stort batteri, så att den är en 5. Är infotainment-systemet modernt? Det känns som att Merca är 10 år efter. Säger, och här är ett namn, Tiltiana. Det var ett intressant namn. Någon ska ta det. Ja, men jag tycker att det faktiskt är bra. Jag tycker att här, i alla fall har jag mått bättre med idag än vi gjorde med den S-klassen vi hade senast. Så att jag ger det absolut godkänt. Jag ger den 4. Har allting funkat idag på bilen? Allting har funkat. Hela tiden? Hela tiden. Det är typ första Mercan vi kör som det gör det på. Ja, den har funkat bra. Nu står vi alltså på James Bond Street här. Du, det är dags att sätta betyg på den här. Men innan vi gör det så måste jag bara säga, jag har tänkt på en sak under dagen. Jag är faktiskt väldigt glad att Tyskland är en av de största elbilsmarknaderna just nu. Därför att de kommer ju dra den här elbilsutvecklingen så jäkla bra. Att med bilar som går längre och så har bra räckvidd och snabb laddning. För det är det man behöver på autobahn. Det som USA gjorde, det var ju att USA, det vill man ha snabb acceleration vid rödljusen och drag race-bilarna. Det var Tesla, det var det de verkligen gjorde. Men tyskarna tror jag kommer köra hårt med räckvidd och snabbladdning. Så därför är jag väldigt glad att autobahn finns. Det är ju de sakerna jag gillar. Betygdags! Vill du ställa först betyg, eller? Ja. Det är ju egentligen en elbil som jag skulle lätt kunna tänka mig ha. Den har lång räckvidd, den har snabb laddning, den är ball, den är tuff, den är dyr och den är hård och den är allt sånt där som jag tycker är lite bra. Ja. Så att det där är väl en elbil för mig på något sätt. Ja. Sen så är jag inte helt överens med utseendet, men det är väl en vanlig sak. Men jag skulle säga att jag ger den som en... jag måste nästan ge den... Jag får ge den alltså... Jag får ge den 6,5 points alltså. Ja. Om du skulle jämföra med Taycan som du också har kört jättemycket. Jag skulle hellre ha den här för att jag är så förtjust i elsportbilar. Nej. Där letar jag efter något annat. Men en vanlig bil, stor rymlig, som går långt på laddningen och laddar fort och ändå känns lite lyxig och tuff och ball. Ja, den skårar. Det är en bra grej för mig. Men vet du vad, jag ger den 7 poäng. 7 poäng? Fan, det är jättebra. Ja. Det är ett nytt elbilsrekord. Bra. Alltså jag säger Taycan är mycket trevlig att köra, men den här har ju räckvidden, utrymmena och sådär. Men kanske Merca kan vara snälla nog och låna ut en sån där till mig ett par dagar när den kommer hit också, så jag får faktiskt åka i den. Ja, det vore... Lite mer alltså själv, så jag också får köra idag. Nej, du har åkt mycket. Jag tycker också att den är jättebra. Men jag hade väntat mig någon liksom partytrick som ingen annan elbil har gjort. Att man stoppar in ett jättestort batteri, det är ju inte så jättesvårt egentligen. Därför den har långa räckvidden. Och snabbladdningen är inte bättre än någonting annat. Så att den hade fått 10, men nu får den 9 för att den drar inte utvecklingen extra. Och sen så... Har du en kossa förbi här precis? Ja, där är kossan. Det är jättemycket kossor här. De kom springande alldeles nyss till mig. Jag skulle vilja haft också lite mer design. Men jag tror om man gör med en annan lack eller någonting annat så tror jag att man kan få den att se lite grymmare ut. Intressant att se AMG-versionen. Ja, den kommer komma och börja säljas nästa år. 760 hästar. Och fälgarna bara snabbt. Fälgarna, där ser fälgarna. De är skitsnygga ju. De är snygga, ja. Så skål Alrik, bra jobbat. Detsamma. Hoppas att du tog den här förlaget och åkte ner. Ja. Vi... Kram på dig! Du är hemma, ja. Jag får ingen reseersättning den här veckan. Nej, det är jävligt svårt. Men du gör ett bra jobb hemma dag idag. Ja, verkligen. Du har gjort ett förträffligt jobb, Alrik. Tack så mycket, du med. Försiktigt Det ska jag göra. ner för de där bergsluttningarna därifrån är du gullig. Jo, bet. Ska jag åka med tillbaka? Ja, det tycker jag. Du kan hålla koll på mig. Ja, men bär mig till passagerare. Jag kan sitta baksätet på väggen. Baksätet? Det är absolut självklart. Hej då! Eller du, ha det bra! Tack för idag!